good video here. We could, today in this, try and tidy up some of the defending. Yep. Use that, and then this from Hannah, which is a really nice pass. If it can obviously be slightly in front, if it can be back foot touch. That's also something that she can do. Exactly, and then that becomes a pass that someone's going to receive, we're going to get out. So that's really nice. We've got some lovely flips ahead actually. Trying with her left foot. Vi har tagit in 2 assisterande tränare, Scott Swainston och James Vaughan, båda som har jobbat inom klubben tidigare. Och Scott var med oss hela förra året också i rollen av en psykolog, och nu blir han en assisterande. Samtidigt jobbar han också i Akademi Flick som psykolog och hjälper där. James Vaughan också nu i en assisterande roll, jobbar annars i klubben i barn och ungdom och är också forskare. Han kommer ansvara för taktisk analys men också utveckling över tid, och framförallt våra egenfostrade spelare när de tar stegen från ungdomsakademi till seniorlaget och den utvecklingen. Så han kommer också jobba mycket med individuella spelare. Så det ska bli riktigt roligt. With the ball back in front, more coordination because you are receiving the ball front, but you need to coordinate without talking. You will see you need to coordinate with this ball. This means if I'm in the building up, my midfielder I will not say. Sen har vi också Elliot Bastias, en ny målvaktstränare som också jobbar i Flickakademin och dels med oss. Så det känns riktigt bra. Ja, 2 februari ska jag dit. Ja, det känns jättekul. Alltså först och främst att få fortsätta med laget från förra året och komma tillbaka och kanske lite mer på en heltidsnivå våra har varje dag och lära känna spelare bättre och ha bättre relationer och bara ta ett steg framåt helt enkelt med hela gänget. Det känns jättekul. Ja, alltså jag tror det är ganska mycket som kommer att vara kvar, och det är alltså som idrottspsykolog, det kommer att vara ganska mycket saker som vi gör med laget och hur vi tränar och hur vi pratar om saker kommer fortfarande komma från samma perspektiv, men såklart lite mer fotboll, och det är roligt också, kanske växla fram och tillbaka lite med fotboll och lite med psykologi också, så jag tror det bara blir bra, det blir jättekul. Alltså jag är ganska galen på ett sätt. Jag har mycket energi och vill få ut energi i laget och få gruppen att må bra och försöka ha de bästa relationer jag kan med alla och hela gruppen och som sagt mycket energi kan man säga. Yeah. But then, yeah. But we've got it. These are the final, the small things that we pick up. It's just fun to be on the grass with the other coaches, with the girls. They're very open-minded, so challenging the way things have been done and looking at things differently is always a lot of fun. So we've been able to do that. So it's a good start. Yeah, so it's been 5 years now in different roles, and I suppose we've started to slowly change the way we coach and the way we work with players, and so the pedagogy, the way we look at the learning process in football, which is quite different from traditionally the way people have looked at learning. Traditionally maybe we've looked at the classroom and how teachers have taught and how learning might take place when you read a book or you write, whereas football's such a dynamic environment. It involves so much movement, it involves skill, so the way we learn in football is quite different. So yeah, taking that understanding and putting it on the pitch has been pretty exciting. So it's something we've been doing with the younger age groups in the club in Barn and Ungdom, and now I have the opportunity to work with the guys here and see it in action with some of the best players that we have. I like to be quite open. I like to hear what other people think. I like to include other people and get their thoughts.
and then balance that with having a pretty clear direction, so that we're moving in the same direction. So that's a bit of an art, right? Balancing the two, trying to hear from people, trying to be open to other perspectives, and then also make sure we're moving in the direction that makes sense for us as a club.